Hej du vackra kreativa själ. Välkommen hit där du och jag ska måla tillsammans. Det ska bli väldigt, väldigt roligt. Och jag vill att du ska ta fram din inre Picasso. Karin Holmström heter jag som är din konstvän och ska dela mina tips och tricks och hur jag jobbar när jag startar upp en målning och tar mig vidare ut i skapandet och i färgerna. Så jag hoppas att du ska få med dig en dos inspiration och till att du själv vågar ännu mer när du skapar. Det är ju ett ständigt lärande och det är ju därför jag älskar att hålla på. Och nu har jag levt heltid 6 år. Jag har ju målat ända sedan jag var barn. Och det är ju ständigt det här att ett penseldrag kan förändra en hel målning. Någon liten ändring kan göra att du upptäcker någonting helt nytt. Det är ju ett utforskande också i livet och i sig själv att kliva in på olika vägar. Så det är det här jag vill lyfta på locket på att få loss din kreativa skaparkraft. Att köra. Vi går ofta och blir väldigt grumlade av våra egna tankar och hindrar oss från att leva vårt liv fullt ut. Ja, kanske tänker du, men ja, vad tjänar det till att jag står och målar eller att jag, det är ju slöseri med tid. Och nej, så där får vi inte prata till oss själva. Att leka, att vara, att göra det som skänker oss glädje och lust, det är livsviktigt. Det är det som gör oss människor. Och det är det som sår frön, som skapar, som sprider inspiration och glädje. Och öppnar upp för ännu fler att blomstra mer i sig själva. Så jag är jätteglad att du är här. Och nu tycker jag att vi ska ta och utforska färgen ännu mer.